Hej, vi vill bara passa på att skicka en hälsning till dig att du ska hålla ut i dessa tråkiga tider och fortsätta kämpa på som vi gör. Så passa på, njut av solen. Kanske unna sig en takeaway från våra restaurangpartners. Så hoppas vi ses och glöm inte att hålla ut.